Hej på er! Idag när jag filmar den här videon och förhoppningsvis när jag får upp den också så är det första advent. Och jag är otroligt inspirerad det här året för att julpynta. Jag brukar inte riktigt vara den som julpyntar. Jag började lite förra året med typ såhär, ja, alltså adventsljusstakar och några dekorationer. Men i år så har jag beställt hem lite mer grejer. I de lite mörkare tiderna när det är lite tråkigt väder och sånt här så blir man väldigt glad över att ha det mysigt hemma. Så jag tänker helt enkelt att ni ska få hänga idag när jag dekorerar det här hemma. Och dagen till ära så har jag också julpyjamas invigit idag. Och Karl när han kommer hem, han ska också få julpyjamas minsann. Fast det är grönt. Alltså hur mysigt med julpyjamas. Men i alla fall, jag ska dekorera här hemma. Och jag tänker att så mycket som möjligt så ska jag länka i beskrivningen. Åtminstone det som jag har köpt nytt för i år. För att det lilla som jag hade från förra året, jag tror inte att det finns kvar liksom att köpa. Men det nya som jag har köpt in kan jag åtminstone länka för er. Men jag tänker i alla fall att det hade varit kul att ge en liten haul först och visa er de nya sakerna. Och sen efter det ska vi placera ut dem tillsammans. På Jotex kan vi börja med. Har jag köpt 2 stycken såna här adventsljusstakar. Jag köpte jättemycket på Black Friday. Jättemycket billigare så att det är verkligen kanon. I den här typ beigeaktiga färgen. Väldigt clean. Och jag tänker att de här 2 ska jag ha. En i köket och en där i vardagsrummet. Fönstret tänker jag. Så har jag en åt båda hållen. Sen så har jag en från förra året. Eller när jag nu köpte den. Nej, den är nog ännu äldre. Men den ska jag i alla fall ha i sovrummet. Så på Jotex köpte jag lite, för jag gillar ju rosa färger och sånt här. Så att jag är inte väldigt så, det ska bara vara rätt och vitt och grått när det är jul. Nej, nej. Utan här har vi ett pack med handdukar till badrummet med stjärnor på. Sen på Jotex så köpte jag den här som är en liten ljusslinga med granris. Och jag har en idé om att typ träden vid min bokhylla. På något vis. Sen har jag beställt hem. Det här är jättekul. För att jag har ju 2 stycken posters här vid mitt sidobord. Och jag vill byta ut dem till lite julaktigt. Och även postern i badrummet vill jag byta ut. Jag ska hämta en sax. De vill jag i alla fall byta ut till lite julprint. Det är så här att på Etsy så köpte jag själva printen. Och så fick jag dem till datorn. Alltså man laddade ner dem på datorn. För det är någon som har gjort dem då. Och sen så gick jag in på Smart Photo, tror jag det hette. Och framkallade dem helt enkelt. Och så fick jag dem skickade till mig i posten. Så det första vi har är den här som ska vara där. Sen har vi den som ska vara bredvid. Den här ska vi ha i badrummet. Så att ni ser ändå att det är lite mina färger som jag har hemma fast lite jul-vibe. På Jotex så köpte jag den här lilla nötknäckan i rosa och sånt här. Jättesöt. Jag har en nötknäckare i en sån här glaskupol sedan förra året. Så har jag en till så får vi se var vi ställer den. På H&M så har jag köpt en julstjärna. Och den ska till sovrummet i tanken. Den är lite mörkröd typ. Lite rostig. För att i sovrummet tänker jag ändå att jag vill ha lite åt det rödare hållet så. Och sen på H&M så köpte jag det här lilla kittet med små ljus. Som jag tänkte ha i badrummet. Och det är de här 4. Winter's Eve, Pistachio, Cardamom, Woodland Stories och Orange Saffron. Så gulligt. För att jag använder ju inte levande ljus i resten av lägenheten i och med katterna då. Men i badrummet så kan jag ha det för att de är högt upp där katterna inte når. Lite mysigt med juliga dofter också. Sen det sista på H&M är 2 stycken kuddfodral. En med en glaskupol med alltså en julkula eller julgrej. Och sen så en julaktig krans. Som jag ska ha här i vardagsrummet. Och till sist så har vi ett påslakanset. Och det här klickade jag hem på Amazon. Så jag hoppas att det är rätt storlek och att det är bra och så. Jag har ingen aning. Men det är i alla fall ett väldigt gulligt motiv. Med renar och lite så här checkered, rutigt.
Men Hanna, nu river du istället. Ja, ni ser så här. Så det kommer nog bli väldigt gulligt att ha i sovrummet. Och sen så har jag den röda juliga stjärnan där då. Alltså hur kul, hur mysigt kommer det inte bli här? Så jag försöker klura lite, vad börjar vi med? Och jag tänker nästan kanske, ska vi börja med posters? Vi kör väl på det då, det är väl bara att get into it. Och de här ramarna är ju två olika färger, en är guld och en är trä. Jag har inte orkat köpa en ny, because I'm lazy. Jag tycker inte det ser så illa ut, men det är inte tanken, men det ser inte så illa ut. Så för att det var lite svårt med storlekar på smartphoto versus ramens storlek. Men här har vi den som ska till badrummet. De två som ska upp här. Så jag tänker vi börjar med att sätta upp dem. Kolla vad gulligt. Alltså så bra. Och nu så ska vi sätta upp den i badrummet också. Nej, vad gulligt! Den lägger vi inte. Mys! Jag har satt upp en liten sån här akrylhylla här. Så jag kan ha kristaller på. Jag tänker att jag ska sätta ett ljus här uppe också. Då har jag ju ljusen. Ska man ha något sånt här ljus? Eller ska jag köra en hel röd? Jag vill börja med en här för den luktar så otroligt gott. Så tänker jag att jag kan ställa den här vid kristallerna så. Ska se om jag ska sätta en till här kanske. Typ den. Kan jag ju ställa här på handfatet. Så kan jag ju ta bort det här ljuset så länge. Vi tar någon ljusstake nu då. Så en tänker jag här i köket. Perfekt ju. Cute. Och den andra tänker jag i det fönstret. För att i det där fönstret så har vi en julstjärna. Sen så har vi då kuddfodralen. Första. Den. Den. Nu har vi den här ljusslingan. Ding-ding-ding. Okej, nu ska vi försöka sätta upp den. Så jag tänker ju på något sätt här. Typ övre delen kanske? Eller? Men det här vart ju gulligt. Kolla! För att grejen är att den här nedre delen av bokhyllan syns ju inte när man kommer in i vardagsrummet liksom. Så att då vill man ju ha det övre delen som. Det här blev faktiskt jättebra. Verkligen jättebra. Och den här stången, klädställningen, ska jag ta med ner till förrådet sen när jag är klar idag. För den ska jag inte ha här. Jag har bara haft den här provisoriskt så när jag har haft mina kollektioner och så. Men alltså, kolla! Titta vad gulligt!
så kuddarna där. Den här har jag sedan förra året. Jag tänker typ att jag ska ställa den på mitt kristallbord. Och sen så har jag också den här dekorationen som är lite som en polkagris. Jag tänker att jag ska också ställa den där kanske. Typ så här. Jag vet inte om det blir för plottrigt. Jag har ju en kalender där också. Så jag vet inte. Jag tänker att jag ska ta av detta ljuset. Så ska jag se om det går för i den här. Det här är ett sånt elektriskt ljus. Den som jag köpte förra året. Som jag vill också ställa här. Och sen kanske nötknappan då. Sen har jag två renar. Jag tänker att den här kanske jag kan ställa i badrummet. Och den här kan jag ställa här. Okej, den här kanske jag kan ställa... I och för sig. Jag tar bort någon kristall så länge. För den är väldigt söt här att ha den rena. Så. Nu funderar jag på om jag ska byta till den här. Nu tänker jag att vi drar till sovrummet och ska sätta upp de här grejerna. Vi kör i detta fönstret eller? Sen nu så öppnar vi cyklarna. Kolla kuddfodralen. Alltså så söta. Och de kommer ju passa för 17 på mina längre kuddar. För jag kom på så här, tänk om det värsta är såna små. Jag har ju det också, men det här var ju jättebra ju. King. Hej då, ska vi se hur det här går. Hatar att byta sängkläder. Alltså nu har jag hållit på väldigt länge, men alltså jag tycker verkligen att det har blivit supermysigt verkligen. Och jag blir så lycklig av det här. Nu ska ni få se en liten after när jag visar hur allting blir med lite musik. Så ja, ta jättegärna och tryck en tummen upp om ni tyckte om den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla, så får ni höra så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!